här är min huvudkälla som finns att ladda ner. På min hemsida finns hela texten under rubriken På väg mot en bättre undervisning. Jag har översatt efter bästa förmåga med vissa förenklingar samt mot bakgrund av mina kära fenomenologiböcker i bokhyllan. Vi börjar med begreppet lärandeobjekt. Lärandeobjektet är den kunskap eller kompetens som eleverna ska lära, tillägna sig och utveckla i lektionssammanhanget. Notera följande. Ett lärandeobjekt kan bara formuleras i relation till en specifik grupp elever utifrån en tydlig bild av deras tidigare kunskaper. Lärandeobjektet är alltså inte samma sak som de utbildningsmål som formuleras i ämnenas syfte och centrala innehåll. Ett lärandeobjekt är istället det mer specifika syftet som en lärare har med undervisningen i en viss situation eller en viss lektion. Vi fortsätter med begreppet kritiska aspekter. Det är aspekter som eleverna behöver urskilja eller uppfatta för att tillägna sig den i sammanhanget nödvändiga kunskapen eller kompetensen. En kritisk aspekt kan göras synlig för eleverna genom variation. Till exempel att en viss färg jämförs med andra färger så att skillnaderna blir tydliga. När detta synliggörande inträffar säger vi att en dimension av variation öppnas upp för eleven. Möjligheten att urskilja kritiska aspekter sker i den medvetna upplevelsen av olikhet och likhet. Begreppet värden kan i detta sammanhang ses som varianter av någonting. Olika värden är alltså den jämförelse som krävs för att eleven ska kunna urskilja den kritiska aspekten. För att förstå innebörden av en viss kritisk aspekt måste eleven se hur den skiljer sig från andra aspekter. Till exempel för att förstå vad rött är måste barnet eller eleven se hur rött skiljer sig från andra färger, som till exempel blått eller grönt. Att peka på olika röda föremål, en kopp, en boll, en tröja och säga rött är enligt variationsteorin inte tillräckligt för att lära sig betydelsen av rött. Eftersom rödheten i rött endast uppträder i motsats till andra färger. Genom att istället hålla objekten lika och enbart variera färgen gör det möjligt att urskilja skillnaden mellan färgen röd och andra färger. Begreppet variationsdimension är den dimension där en aspekt är varierad i art eller grad. Det krävs variation för att kunna separera en viss aspekt från alla andra tänkbara aspekter i en företeelse, i ett fenomen. Variation som undervisningskraft gäller med samma relevans i alla ämnen. Till exempel figurer, färger, tekniker, densitet, smaker, makt, toner, ordklasser, arter, etc. etc. Vi kan tala om tre olika variationsmönster. Dessa är kontrast, generalisering och fusion. Kontrast kallas det när den kritiska aspekten varieras medan andra aspekter är konstanta. Generalisering kallas det när den kritiska aspekten är konstant medan andra aspekter varieras. Fusion kallas det när flera kritiska aspekter varierar samtidigt i en undervisningssituation, i en aktivitet eller i ett exempel. Som när man lär sig vad färgen röd är, kan man ställa sig i en situation där rött är en av många olika färger och där de färgade föremålen också skiljer sig åt, det vill säga både färgerna och föremålen varierar. Begreppet samtidighet innebär att uppleva något samtidigt som något annat, till exempel ett fenomen, ett begrepp eller ett värde. I varje given situation är vissa saker mer centrala för ens upplevelse, medan andra är i marginalen. Detta innebär att vi kan vara medvetna om många saker samtidigt, men inte på samma sätt hela tiden. Det är sannerligen inte lätt att vara elev.